Ja, då hälsar vi våra tittare varmt välkomna tillbaka till Studio Mjällby. Och idag har vi med oss Viktor Agardius. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget? Ja, det är bara bra. Absolut. Det var en rätt skön seger mot Häcken senast, får jag väl, måste vi säga, va? Ja, absolut. Väldigt skönt att vi kan fortsätta på spåret vi har börjat här nu. Så det är härligt. Jag måste säga, vi började serien med två förluster. Och sen nu så hade vi en ganska så tuff match mot Malmö FF efter att vi förlorade på straffar. Ännu kommer vi tillbaka, vinner med 3-1. Vad är hemligheten? Vad är styrkan? Är vi så här bra i år? Ja, men absolut. Alltså att vi kommer tillbaka efter förlusten mot Malmö. Vi kan ändå ta med oss mycket därifrån från den matchen. Att vi spelar ändå lika mot dem efter full tid och har lägen i den matchen att kunna vinna också. Så det, jag tror att även om vi åkte ut mot Malmö så bröts nog inte självförtroendet ner så mycket. Så men vi känns starka just nu, så det är roligt. Mm, härligt. Positiva vindar, så tycker vi om. Häcken 3-1. Hur kan du ta oss igenom den matchen? Men jag känner väl att Häcken är ju ett bra, starkt lag liksom i Allsvenskan, och Mjällby har väl historiskt sett haft väldigt svårt mot Häcken. Och jag kände att vi var väldigt väl förberedda på vad de ville göra och hur de ville attackera oss. Men jag tycker ändå att vi från första minuten att vi stänger av mycket av det de vill med ett bra försvarsspel över hela planen. Och sen så får vi god effekt på offensiven också. Mm. Ända som du kom hit så du har ju varit i backlinjen här, både centralt men även spelat som wingback. Kan du förklara lite hur du känner skillnaden där och känner dig trygg i båda positionerna? Ja, nej, jag spelade i Kalmar förra året som wingback, och den största skillnaden däremellan, det är väl att alltså, som wingback måste du måste vara med offensivt, du måste vara med defensivt på ett annat sätt. Mm. I den positionen jag har spelat här nu som i vänster mittback då, så är det väl mer att man ska styra spelet lite mer och ha lite mer uppsyn över hela planen. Det är väl de skillnaderna egentligen. Mm. Och du har ju fått på dig lite allsvensk rutin nu, måste jag säga. Ändå, både allsvenskan med Mjällby sen tidigare och i Kalmar. Hur känner du för klubben Mjällby AF när du kommer tillbaka? Nej, men jag känner starkt band med Mjällby AF nu. Jag gjorde min debut här 2012 och spelade 3 säsonger här innan. Och sen komma tillbaka nu känns jätteroligt att vara här och liksom Mjällby, vad som händer med klubben och att det är mycket positivt och det, sådär. Så det är jätteskoj. Mm, du har varit här en tid nu. Upplever du några skillnader idag, både i klubben och i laget, jämfört med när du var här senast? Jag vet inte. Alltså, såklart har Mjällby utvecklats mycket på många plan. Så är det ju. När man ser de olika lagen emellan, så är det väl, då var det kanske lite mer rutin i den allsvenska truppen då. Nu idag så är det lite mer spelare som deras första säsong i allsvenskan, så det är många, många pigga ben som är sugna här nu detta året, och det kan man märka av både i träning och i match, så det, mm. det är bra. Ja. Vi får prata lite om Italien-äventyret också. Kan du berätta lite både om övergången och det som hände i samband med corona då? Nej, det är väl så att jag skrev på för Livorno då i början på februari. Kom ner där och Livorno då var som jumbo då. Så det var ju ganska tufft för klubben redan då. Men jag kände att det var ett kul steg att kunna komma utomlands till Italien, ett sånt stort fotbollsland, och kunna visa upp mig där. Tyvärr, som många vet, så blev det inte så länge. Jag var med, spelade en match och jag var lite sjuk där också, tyvärr. Men jag hann med en match och en månads träning kan man säga innan corona satte igång ordentligt då. Mm. Så det var tuffa månader därefter. Är det någonting som du kan ta med dig därifrån från äventyret? Jag tar inte med mig jättemycket därifrån. Men man får känna på hur det är att komma utomlands, och det är väldigt annorlunda. Så är det ju. Alltså, kan du beskriva skillnaderna? Nej, men alltså det, man får vara ganska tuff. Alltså mentalt, psykiskt. Alltså så är det ju. Att,
det är inte samma trygghet såklart som här hemma kanske. Men ja, det är väl... Man har lärt sig en hel del, absolut. Mm. Det duggar tätt med matcher här. Redan på torsdag är det dags igen. Mm. Varberg borta. Mm. Vad tror du om matchen? Nej, jag vet inte. Jag har faktiskt inte sett Varberg någonting i år. Vi får se vad det kan bli. En pigg nykobling de också, måste ja, man säga. Absolut. Mm. Nej, men det är pigga ben där med. Och de är liksom, ja, många spelare i den truppen är vi säkert första säsongen också för. Så de kommer också köra på. Så det kanske kan bli en rolig match att spela och titta på. Det tror jag säkert. Vi ska köra fem snabba också. Då har vi fått igång lite allsvensk rutin här nu. Mm. Så min första fråga är, vilken tycker du är allsvenskans bästa spelare? Oj. Ja, men som man tittar nu så Christiansen i Malmö är ju, som man kan se, väldigt viktig för dem. Och ha en skicklighet som är väldigt hög. Du mötte ju honom i premiären borta. Ja, och där var han ju en ganska avgörande faktor liksom. Precis. Så det, just nu ser jag väl han högst då kanske. Mm. Mm. Vilken allsvensk spelare pratar mest trash talk? Jag vet inte. Alltså det är svårt. Jag får ta någon från vårt lag kanske. Ja, gör det. JPG är ju en bra trash talk. Ja, han är rätt rolig ja, det kan stämma. Och springa och lyssna på. Så det är väl det första som dyker upp här. Och den snällaste spelaren i allsvenskan då? Det har jag ingen aning om vem det kan vara. Snälla spelare. Det finns inte så många kanske. Nej, inte som man springer och tänker på att han är liksom snäll eller så. Jag vet inte. Är det någon spelare som kanske inte ser upp till, men som du verkligen tycker har bra egenskaper och någon som du vill efterlikna? Mm. Alltså nej, jag vill efterlikna. Jag kan ju ta någon som spelar med i Kalmar liksom. Mm. Viktor Elm är ju en spelare som har, ja, som är väldigt skicklig fotbollsspelare och goda egenskaper både som kapten och ledare och så det är en ödmjuk kille och så det tar jag efter rätt mycket. Och vilken allsvensk spelare tror du eller som du vet hörs mest i omklädningsrummet? Nej. Vem taggar igång det mest i Mjällby? Ja, det är väl ganska många egentligen. Mm. Alltså tycker jag. Så det är väl, jag vet inte riktigt. Nej. Vi tar alla där. Vi tar alla där. En liten avslutningsvis också. Det är ju semestertider här. Ja. Och du har ju lite erfarenhet från Kalmar och varit lite på Öland och så här. Så att, har du några tips på restauranger eller aktiviteter runt Kalmar-regionen till våra supportrar? Ja, det finns väldigt mycket att se och göra på Öland. Och åka upp till Köpingsvik till stranden där när det är fint väder. Ligger lite norr om. Är väldigt trevligt. Borgholm är väldigt fint. Mm. Det finns många trevliga fik längs hela den vägen. Så det, ja, kan inte välja riktigt igen. Det låter bra, Age. Mm. Tack så mycket för intervjun. Ja, tack själv. Och tack till er som följer oss här i Studio Mjällby. På återseende.